Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Vi har kört igång en riktig rensa smink med mig-serie på min kanal. Och från och med nu, en gång i veckan, så kommer jag visa er där jag plockar ut allt mitt smink och rensar ut det. Det kommer vara majoriteten av alla kategorier och de kommer löpande. Så jag hoppas ni är taggade på det, så länge ni visar ert engagemang och kommenterar och gillar, så lovar jag att fortsätta tills sminket är helt genomgått. Jag hoppas att ni är taggade på den här serien och ser fram emot det, för det är jag. Och boy, jag behövde verkligen rensa ut lite. Så jag hoppas att ni är taggade, för nu hoppar vi in. Då kör vi igång med rouge. Och rouge är en kategori som jag egentligen inte gillar. Jag använder inte, jag använder kanske ungefär hälften av dessa. Här har jag två stycken helt nya som jag inte ens har hunnit testa än. Det är Boxhams Wonderlust. De kommer jag givetvis att ta kvar. Clinique's Colourpop tänkte jag säga. Clinique's Ginger Pop är en av mina favoriter. Den får vara kvar. Jag ska lämna kvar någon utav W7 blushesarna, för att jag gör ganska ofta W7 videor, så jag lägger den lite här så jag håller koll på den. Så jag vet inte hur många jag har, jag kanske bara har en och då kommer jag spara den. Den här Kiko rouget använder jag aldrig. Den rensar jag ut. Jag lägger ut rensat här borta någonstans. Där borta kanske ni ser dem. Där kanske. Illa Maska blush jättefint. Jag använder nästan aldrig de här krämgrejerna. Den där tar jag bort. Den här är väldigt, väldigt fin. Den är väldigt intensiv, men den blandar ut som en dröm. Och det är alltid gött att ha något i kräm, så den behåller jag i alla fall just nu. Det här är en av mina favoriter, det är Melba från MAC. Den får absolut vara kvar. Ska vi se, det här från Maybelline använder jag aldrig. Kommer jag göra en Maybelline-video? Jag har ett Maybelline-palett som jag kan använda i så fall. Den tar vi bort. Det här är ett ganska nytt blush från MAC, den ska i en Z-palett, men det är Coppertone från MAC, jättefin. Den här från Pixi, jättefin. Jag har ganska många såna här rouge ifrån Body Shop. Här har jag två stycken helt nya. De har en jättefin formula, men jag behöver inte oöppnade grejer liksom som inte är nya. Så jag lägger dem i min giveaway-hög. För att jag kommer ju snart ha stora giveaways. De kanske redan ligger ute, jag vet inte riktigt när ni kommer få de här deklatterna. Men jag behåller ett i alla fall Body Shop blush här. Jag vet att jag har i alla fall ett till, för den ligger i min handväska. För att jag hade den här om dagen. Så den behåller jag. Hot Mama ifrån The Balm. Väldigt fin, men jag kanske har lite similar. Jag får se om jag kommer tillbaka till det. De här från Sleek är jättefina. Men sanningen är att jag har så jävla många ifrån Sleek. Jag ska se lite. Just det här krämblushet ifrån jag kan inte uttala det, Chervais eller vad kallar man det? Superfint. Verkligen neon. Frågan är om jag kommer använda det. Kanske inte. Jag ger bort det. Alla grejer som är använda kommer jag inte lägga i giveaway, men jag kommer ge bort dem till vänner och bekanta. Jag ska bara torka av mig lite emellan. Så mina kollegor, mina vänner och sånt, så den lägger jag också i giveaway, eller i skänkhögen. Åh, så fin. Blooming Nude från Innika. So beautiful. Nu ska vi se. De här Clinique rougen. Jag vet inte. Den här är aldrig ens använd, tror jag. Eller den är inte använd, jag ser det på den. Den lägger jag i min giveaway hög. Den som jag har använt behåller jag, för jag gillar allmänt Clinique's formula. Det här är en av mina få H&M Beauty blushes som jag har kvar. Jättefin formula, men jag har rensat dem tidigare för att jag inte helt enkelt behöver så många från formulan. Den här är jättefin, väldigt neutralt rouge som jag gillar. De här bruna ish rougen är min favorit. Och den här är i färgen Tawny Peach. Och den behåller vi verkligen. Jag har haft säkert 8 sådana, men jag har rensat ut dem lite varje gång. Har jag använt den här heller? Nej. Den här har jag inte heller använt, den var från kalendern. Nyx, den skänker vi till giveaway-högen. Ur som är grejen ni kommer få om jag fortsätter i den här takten. Den här är väldigt fin från Too Faced. Den här från Essence är magi. Vill ni ha riktigt billiga bra blushes, så är de här från Essence inte alls dyra och så himla bra. Oh, oldie but a goodie. Egentligen börjar den här bli för gammal, tror jag. Men den får vara kvar, för den finns inte i Sverige. Nu ska vi se här. Svinfin, den här fick jag ut av Fredrik för ett år sedan typ.
när han var på en av sina resor. Den ska jag absolut behålla, från By Terry. Det här från Milan gillade jag aldrig. Det här alltid, den är så jävla pudrig alltså. Den lägger vi iväg. De här är rätt nya i min kollektion. Det är kräm highlighter och kräm rouge ifrån Max Factor, som jag inte känner att jag har testat tillräckligt än. Så den får vara kvar. Nu ska vi se. Hur gör jag? Jag har plockat bort 4 giveaway högen och 5 i släng eller ge bort. Det verkar inte som att jag har några fler W7, så de får vara kvar. Båda mina ifrån Benefit får vara kvar. California och Dandelion, svinbra. TK, svinbra. En $1 blush ifrån Revolution. Det är det enda jag har ifrån Revolution. Så när jag gör fulla Revolution-videor tycker jag om den här. För det är en väldigt neutral, liksom så. Sen är det här med Sleek. Jag väntar med dem lite. Viva La Diva. Superfint. Superfint. Den här Hot Mama, alltså. Jag vet fan. Nej. Jag ger bort den, tror jag. Jag kanske får panik sen. Svinfin. Ofra, absolut. Den ska egentligen ligga i ansiktspaletter högen, så jag kanske flyttar den sen. Det var den här från Maybelline jag pratade om att jag älskar och har då, om jag vill göra en Maybelline-video. Det här är deras Master Blush, Color och Highlight Kit. Och den är jättefin, speciellt den här, de här två ljusare här. Superfina. Jag har 2 sådana här, men ena ligger i en hög som är redo att användas i en video snart. Som jag, kanske ni redan har sett, så vi pratar inte om dem. Superfina, absolut. De här har jag fått ifrån min vän Matilda. Den här är väldigt ny, det är från Teknik, från sommarkollektionen, jag får vara kvar ett tag till. Båda mina trios är från Anastasia, jag har dem i Pool Party och Peachy Love. Jag har också en tredje, men den ligger i mitt kit. De ska givetvis få vara kvar. Gud, I'm on fire, don't you think? Nu ska vi se. Nej, det var här jag hade W7. De här är för bra alltså. Jag behåller dem. Sen har jag lite från Wet n Wild då. Jag funderar på om jag ska, förut har jag sparat alltså de gamla förpackningarna, men sanningen är att jag kommer inte kunna visa dem för er ändå, för att det är de här som säljs nu. Så jag gör mig av med de 2 gamla ifrån Wet n Wild då. Det är Mellow Wine och Berry Shimmer. Det här är några av mina första favoritblushes. De här är jättefina i formulan, men den här förpackningen säljs ju ändå inte längre. Så sen kommer jag behålla alla 3 ifrån Floral Brushes ifrån Beach Cosmetics. Det är en av mina absoluta favoriter, speciellt den här som heter Bahama Bronze. Den har ni sett i många videor. Sedan har jag ett blush, en blushpalett ifrån Kix Beauty som jag pratat om bland annat i min senaste kanske månadsfavoriter. Beroende på då när den här går upp, som sagt. Superfin verkligen. Beautiful. Sedan är det då Indie Beauty. Givetvis får den vara kvar. Älskar den om ni har sett videon. Och sen är det ett blush wheel ifrån Isadora. Och jag är lite sugen på att göra ett full face Isadora snart, så den får vara kvar. Plus att den är superfin verkligen. Men sen är det det här med Sleek då. Jag ska öppna alla bredvid varandra, tror jag. Ja, ah, det där är en contour highlight blush. Den kommer få vara kvar, det vet jag redan. Men det är de här som jag är lite osäker på. Eventuellt kommer jag ta bort dem automatiskt som... Vi ska se så att ni ser också. Jag vill inte att ni ska bli bländade för mycket av speglarna. Det är ljust här ändå. Men jag... de här är så jävla svåra att komma in i utan att bryta 7 naglar typ. Men vi testar. Om det är några som jag inte har använt så kommer jag att skänka dem till giveaway-högen. Den där jag använt, den kan få vara kvar. Den är väldigt fin också. Väldigt korall. Nu ska vi se. Den där jag använt. Den här har jag inte använt. Så den här skulle kunna få gå till giveaway-högen, även om den inte har något, vad ska man säga, casing. Alltså den har ingen kartong. Så tror jag att den lägger vi i giveaway. Den här är inte heller använd någon gång, den får också gå i giveaway. Och den här är inte använd. Så de får gå. Så de jag behåller en liten, ett stort och deras kontokit eller face-paletter. Det känns lite mer rimligt. Det var alla år sedan. Så jag gjorde av med alltså, de här kommer, jag ska torka av de här speglarna, det är därför jag har dem öppna. De här som jag visar här idag kommer att hamna i en giveaway, oj ser ni ens. Det är alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken som är inte använda, aldrig någon gång ens, och de kommer jag skänka till er. Och sen är det inte mindre än så här många som jag kommer skänka till vänner och bekanta, det är 2, 4, 6, 8 stycken. Mycket bra tycker jag, väldigt glad med de siffrorna. Så, ja,
Verkligen, så nu plockar jag i dem i containern och ställer tillbaka in i min sminkkollektion. Okej, då är det bronzers och det här kommer bli svårare vet jag, för att rouge tycker jag inte så mycket om. Bronzers däremot, I love that stuff. Men vi ska se hur det går. En jag hittade direkt här som hamnar i en giveaway är Sunkissed Living the Dream. Den här har legat väldigt länge nu, säkert ett halvår och inte blivit öppnad, så den får åka på fest. Nu ska vi se, de här små från Revolution tror jag att vi sparar. Det här är den bästa bronzern alltså, så, eller den är sjukt bra för priset, alltså Essence Bronzer. Men jag skulle vilja köpa en ny, för de har bytt förpackningen och så, det är lite lättare att prata om dem. Men den får vara kvar tills jag har gjort det någon gång. Ska se så att ni ser allting bara. Jag har en 3 Step to Sculpt ifrån NYX. Jag tycker att den här är okej. Men jag har inte så mycket NYX-produkter till ansiktet egentligen. Så jag tror den får stanna i alla fall så länge. Den här rensade jag ut sist och fick panik och tog tillbaka den. Och sen rörde jag den aldrig igen. Så den, nu jäklar, nu åker den. Så den här ger jag bort till en vän. Maybelline Master Sculpt är väldigt bra alltså. Isadoras Face Sculptor, the best. Den är grym, ni. Den här har jag inte hunnit testa så mycket heller. Men jag tyckte inte om den här speciellt mycket. Som ni ser, den här ganska, den är ganska grynig från Max Factor. Och den är som ni ser, helvete. Och nej, det gör den inte alls. Den är som ni ser åt helvete för mörk för mig. Så den här ger jag bort, kanske någon av mina vänner tycker om den. Det är medium deep. Jag önskar att jag hade haft den här en ljusare. Så ja, den får åka. Nu ska vi se vart jag har lagt alla servetter. Nu gör jag så här igen utan att hålla koll på vart jag placerar produkten. Oh no. Rimmel Natural Bronzer, mycket bra. Desert Balm och jag vet inte, jag kontorar typ inte längre. Jag gillar verkligen de här produkterna men jag vet inte. Jag lägger dem här så länge så får vi se. Jag har lite olika stick här. Bronzersticken från Revolution har en tendens att använda den mycket mer nu på sommaren. Den kommer få vara kvar. Laritza, den här har jag verkligen tyckt om men alltså jag använder den inte. Men jag vet också att jag använder mycket mer krämprodukter nu på sommaren. Ni ser ingenting märker jag. Jag har den kvar då. Och sen är det ett contourstick från H&M Beauty som jag älskar. Den här färgen är så jävla bra som contour. Det här gick ju bra hörni. Behåller allting bara. Okej. Okay. Sedan är det i alla fall Illa Maskas Gel Sculpt Thingamajig. Den här är så jävla speciell, så himla bra. Illa Maska har verkligen lyckats med den här. Ni ser ju att den är ju bara, den är verkligen gelig. Den är inte alls som de andra är. Så sorry but it gets to stay. Allting får stanna. Det här går jättebra hörni. Mycket framgång till magasin. Då ska vi se. Sedan är det Technic Bronze, alltså jag tror inte att jag kommer använda den här igen. Det här var inte min favorit faktiskt. Den ger jag bort. Smashbox, superbra. Superbra. Den här är inget bra alltså. Powder Bronzen är från Anastasia i färgen Rosewood. Jag älskar Anastasia, allt de någonsin har gjort. Det här är den enda produkten som jag kan säga med handen på hjärtat som jag inte tyckte om som Anastasia har gjort. Och då äger jag i stort sett allting. Men färgerna på de här är så himla konstiga. Men frågan är om jag ska ha den här kvar som, vad ska man säga, jämförelsegrej liksom. Kanske. Jag lägger den med The Balm här borta så länge. Marc Jacobs, ni vet att jag älskar den här. Jag har också den vita. Men den använde jag i morse så den ligger framme. Den ska ändå inte bort. Love that. Makeup Stores Smog Duo är det här, ja. Alltså den här highlighten är inte superfin. Den är inte heller superful. Men Smog är ju en favorit. Jag har faktiskt inte den tror jag i några av mina paletter. För jag har lite Makeup Store paletter. Men jag hårdar den också. Gud, det här går så jävla dåligt.
Catrice Sunglow, skitbra. De här från Body Shop är okej. Men frågan är, jag tror att jag har flera färger eller? Nej, det hade jag inte. Då ska jag absolut ha den här kvar, för det är väldigt nice. Glow. Honolulu är från W7. Har jag några fler W7? Nej, då ska jag ha kvar det i YouTube-syfte. De här från The Body Shop är ju mina, som ni ser, favoriter. Det här är den som jag vanligtvis använder i nummer 1. Och här är en backup på nummer 1. För att jag måste, alltså jag måste alltid ha en sån här. Jag köpte en backup när den här gjorde så här, för att jag trodde inte jag skulle palla då. Men sen hittade jag pan i den här och då blev jag taggad på att ha den kvar. Så, jag kommer ha kvar båda. Jag lägger nog kanske den här i min backup-låda. Men bästa, alltså ärligt talat, det är den bästa produkten Body Shop gör. Den här bronsen är så bra, speciellt om man är blek, så är det den perfekta färgen alltså. Essence Luminous Matte, det här är också en av Essence bästa produkter. Så jävla bra, så mjuk, lättbländad, fantastiskt. Jag tror att jag har den här kvar, hörni. Ni vet att jag älskar den här, den är så bra. Så den får givetvis också vara klar. Sleek, vad har jag här då? Det här är Pressed Powder Kit. Oj. Jag behöll ju det andra kittet ifrån Sleek när jag diklattrade mina rouge. Så jag tror att den där ger jag bort. Den här testade jag ju nyligen ju i en testa nytt smink från Look Fantastic när jag gjorde midsommarlucken och älskar den. Åh, det här går så dåligt. Spirit Bronze, alltså den här är så fin från Kix Beauty, jag kan inte behålla den. Det här är en favorit också, det här är, oj, nej, vänta. Tog jag sönder den här nu, då får den åka. Ja, det gjorde jag, jag bröt av den. Då slänger jag den. Åh, det är lunch. Sen har jag en bronzer från Kiko som jag använder mycket men sällan visar för er. Eftersom Kiko inte längre finns i Sverige så har jag liksom undvikit det. Men de gör också så jävla bra budgetbronzers alltså. Svinfina färger också. Got to stay, Bare Minerals vet ni att jag älskar. Kiss Contour Kit, tvekmack att jag gillar den här alltså. Nej, den ger jag bort. Teknik Contour, sparade jag inte någonting annat teknik förut eller? Nej, det var W7. Ja, då får den ju stanna då för video purposes då. Också skitbra. Det här är Master Bronze från Maybelline. Jag pratade om det här när jag pratade om mina rouge också. Att rouget i den här typen av det är också fantastiskt fint. Jag brukar spoila min bronzer brush i allihopa. Och det ger ett superfint, superfint glow. Indie Beauty får givetvis vara kvar. Den här får vara kvar. Too Faced. Använder typ inte längre, men en av de bästa bronzers också. Men som ni märker så har jag väldigt mycket bronzerfavoriter. Så att en del hamnar ju lite i vad säger man? Ja, de får inte så mycket uppmärksamhet helt enkelt. Men den här luktar som en dröm. Men den får vara kvar. Men de har bytt förpackningen nu har jag sett. Eller? Är det bara jag? Hittar jag på då om jag säger så? Jag kanske hittar på. Jag för mig i alla fall att de har bytt eller ska byta förpackningarna på de där. Så vi får se. Neo bronsen ifrån Kevin & Kwan använder jag aldrig, jag älskar setting powder, men nej, den ger vi bort. City bronsen från Maybelline, svinbra. Bronzing powder ifrån Kix, svinbra. NYX matte, nej den här är alldeles för röd. Och jag sparade ett annat NYX va, 3 step to sculpt. Så då ger jag bort den här. Nu är jag ändå ganska duktig. Och sen är det en från Emite Makeup som är, jag såg att de hade bytt namn till Emite Cosmetics. Superfin bronzer verkligen. Den är också så här härligt mjuk och perfekt ton för mig. So, it stays. Så här många ger jag bort till vänner och familj. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och en slänger jag och en i min giveaway-hög. Ganska schysst tycker jag. Den slänger jag direkt borta i giveaway-grejen. De här lägger jag upp på min hylla här där jag lagt alla skänkes till vänner och familj. Och ja, den här slänger jag. Vad ledsen jag blir, men jag har brutit av den helt. Jag kan ju inte ha den här liggandes på, då kommer jag aldrig använda den bara ändå. Men väldigt, väldigt bra tycker jag. Men jag plockar dem i ordning och så får vi se. Så mycket
mycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera innan du går. Och jag har också gjort en spellista med alla mina rensa smink med mig. Det är flera år gamla och även de nya rullande som går nu. Jag hoppas du är taggad på det. Glöm inte bort att kolla på min sminkkollektion också som ligger uppe på kanalen. Och mycket annan härlig content. Ha en jättebra dag så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!